God morgon Erik. God morgon Elis. Vi är ju tillbaka i Åre nu. Nu ska vi kolla brevlådan för vi kanske har fått paket. Regnar inte för första gången typ på 2 veckor. Äntligen, nu kommer vi få duscha med schampo. Och vi kommer få raka oss. Vi har inte gjort det. Okej. Va? Men det där vet jag inte var. Nu ska vi se här Elis. Till Anton, det är inte till mig. Till Skata Sweden. Kolla om det är att vi ska... Ja men alltså, det där ska vi vara att vi ska hämta ut den på ICA eller något. Åh, posten! Paket till dig. Yes, här har vi det! Åh, det är dem! Det är de roliga sakerna. Ja, vi drar och hämtar dem. Ja, vi åker till ICA. Gud. Då kan du handla mat också. Åh, vad gott. Ja, vi har ingen mat hemma, vi har ätit torr kyckling. Med torrt ris. Jag känner att... Min look inte helt, den passar liksom inte riktigt allt. Kolla, man börjar med fötterna. Ja, den passar inte till resten känner jag. Oj, här kommer det. Åh jävlar, det var inte lite. Ja, det kan det. Nej, men shit. Oj, oj, oj. Nu ska vi nog handla. Erik tyckte att det var en bra idé att ta paketet före. Ja, det är det. Han tog upp hela vagnen. Ja. Bananerna är ju sönderna. Hur ska vi ta allting till bilen? 1, 2, 3, 4... 5 grejer. Nej, jag vet inte. Om jag kanske om du tar en till påse. Vänta, jag kanske kan göra så här. Här. Om du tar 4 påsar. Ja, det här var så skönt att bära. Är det tungt? Vad säger du? Vänta. Jag tog ju till hela påsen. Vänta Elis. Vad jobbigt att bära den där. Vänta, okej. Okay. Det är för tungt för Elis för att vänta. Påsen går sönder. Nej! Varför går den sönder? Jag vet inte, bananerna. Är det tungt? Men vi är nästan framme vid bilen. Eller ska vi köra hit den? Kör hit den. Okej. Det Erik ännu inte vet är att vi har glömt att köpa batterier till micken. Igen! Va? Erik! Gangster! Vi har glömt att köpa batterier till micken igen. En gång till. Jag har paket! Det där var ju ett megapaket. Det var ett rätt stort paket. Klasse Olsson! Alltså, det är ett ganska stort paket. Åh jädrar! Vi har sprängämnen! Sprängämnen! Okej. Ja, en till kartong. Det är 3 stycken i. Vänta, jag känner att det är en viktig sak vi behöver göra först. Kolla om Erik får plats i den där lådan. Nej. Det paket som du fått. Åh, det är ett riktigt hard case. Kolla. Aj. Boom. Oj, jäklar. Den söta. Kolla den söta. Kolla den lilla söta. Vi byter ut det gamla hard caset. En trälåda. Trälåda med lakan. Kolla hur smart de har gjort det här. Här, man bara trycker upp. Upp. Så blir det ett hål. Och så ska man bara göra så hela vägen här. Som jag har ritat ut kameran här. Det är roligt. Men det är stenhårt. Sitter det kvar? Ja, det är bara brant in. Och nu, efter typ 5 sekunder så känn. Ja, Elis får sköta limmet. Här mister noll koll på lim. Ja, men har limmat fast sina fingrar. Kolla, 3, 2, 1. Det var ganska hårt. Jag sa ju nyss, låt Elis sköta limmandet. Okej, nu är första lådan klar. Och den fungerar så här. Om vi ska ut i skidbacken så har vi allt vi behöver till den här kameran i den här lådan. Så vi bara tar med den. Man lägger ner kameran här. Det ser ju bra ut. Ja, det ser skitbra ut. Tjena. Ja, bara lite important case här. Vill du se? Jag har diamanterna. Har du det vita? Har du det vita? Fan, har vi knark? Ja. Okej, nej, det blev ingen deal. Okej. Everybody, run. Nej, vad gör du nu? Du skrämde mig när du skrek så mycket. Ja, jag håller med. Det är fan, det är bara bordets fel allt. Har du glömt någonting, Oskar? Oskar, du måste ju ta bort det efter dig. Dammsugaren är ju där framme. Ska vi se hur man fan dammsuger. Inte minneskorten i alla fall. Oj, oj, oj. Vad skönt att slippa diska, va? Ja. Vem är det som kommer nu? Hallå! Så vi har ju lagt ut videon nu. Ja, jag såg lite men jag pallade inte att se mig. Jag satt i bilen och han bara...
Fan vad läskigt. Det såg inte alls mysigt ut. Hej. Tänkte du hoppet eller efteråt? Nej men efteråt. När man ligger där blöden och ser sig själv. Hej. Nej. Jag såg bara kraschen och sen när jag ligger efter och ser du bara så han har upprepat samma sak. Jag bara, jag var fallan på sig. Det är obehagligt. Men hur bedömer de att du inte hade hjärnskap? Nej, de har röntgat hela lungorna och sånt där. Och ja. Bröstkorgen och hjärnan. Men och varför hostar du blod och... Nej, det var nog bara att jag fått en hård smäll. Och att jag är förkyld också. Så kan man få så här liksom... Ja. Men varför tappar du minnet då? Hård smäll. Man vet ju inte liksom. Men ingen hjärnskakning? Nej, inte vad de kunde se. Men han ska ju ta det jäkligt lugnt ett tag. Och är båtbenet av? Nej, det är spricka. Det är samma skada som vi hade på den här. Men nu, de här i Östersund, de kan ju inte gipsa. Nej, inte. Nu kolla hur ser det ut. Hur fan ska jag kunna hålla i staven? Jag kommer inte ihåg så mycket av kvällen. Jag kommer bara ihåg de som gipsade att de sög. Ja, jag åker hem till Stockholm nu ett litet tag. I en vecka typ. Det finns plats för alla om ni vill åka hem en vecka. Ja, det var jätteskönt. Det hade faktiskt varit jätteskönt. Ja, vi kommer ändå bara sitta och redigera. Ja, vi kan fundera på det. Ja. Jag vad kallar du på vloggen nu? Ja, men jag har kommit så långt. Men nu, ja. Du har fått massor med, eller jag har fått flera snaps när jag får hälsa att du ska krya på dig. Ja, jag får hälsa från alla snapskickare. Swisha en krona för kärlek. Var det på andra handen? Mm, det är från alla droger jag fick i mig. Va? Vad är det för grejer? Så är en här. Och så är, nej, det är bara dropp. Ja, mina. Men det funkar inte, vad tråkigt. De här hörlurarna är så jävla bra. Man hör absolut ingenting. Jag vet. Jag hatar när ni har dem på er. Jag hatar också när du har dem på dig. Typ när vi skulle säga att det var mat, den var klar. Ja. Och du bara, sitter bara och kollar ner skärmen. Och vi på riktigt skriker på dig. Ja, men först, ja men man hör ju att det är någon som så här låter lite aggressiv i tonen. Ja. Vad bråkar de nu? Tittar man, sitter ni båda så här och blänger på mig. Du blänger ju sönder också. Dina grejer, ja. Är det här sjukhuskläder? Ja, jag är sjukhuskläder. Nej, va? Jag är så här sjukhusrock på mig. Det är aslojigt. Jätteroligt. De är asklöda. När vi snackade om det, det är inte många 19-åringar som har kört bil upp på Funestalen. Nej. Men det var så roligt att han frågade så här, har du kört något sånt här förut? Jag bara, nej. Och där lämnade Jakob oss. Ja. Och nu är vi kvar här själva. Tjoho! Jag saknar honom redan. Ja. Fastän, Jakob, du får skynda på dig och bli frisk så vi kan åka skidor igen. Ge en tumme upp för Jakob så kanske han healar snabbare. Hade du sönder min telefon där? Ja. Den sprack. Elis spräckte Oskars telefon. Det här blir... Titta på andra sidan. Höll den där. Nej. Inte fan gör du det? Hade inte fan. Ja, ser du? Elis. Nu kan du få den och så väntar vi på en ny telefon. Ja, en timme har du på dig. Fickpengar. Nej, en halvtimme har du på dig. Det här är bara fickpengar. Eller gud, det är bara plocka och ta. Åh, vilken grisig. Vilken dusch! Det kan vi inte säga. Okej, glöm inte att prenumerera. Men varför? Men för att det är fucking den bästa kanalen någonsin. Oh! Boom! Long run now, red Corvette and my drop top down. Calling up my digits in my Motorola and I'm speeding like I robbed someone. Falling and I'm a whip, yeah. Out in fat facts, going hard in the pit, yeah. Yeah, I still ball on the pitch, yeah. Something wrong with the picture. Something is wrong.